Shalom, Lars Enarsson här med Elia Bönarmé från Haderech, vårt nya bön- och studiecenter här i hjärtat av Jerusalem. Den här månaden så är det en jubileumsmånad för Israel. Det är 50 år sedan Jerusalem befriades under sexdagarskriget 1967. Det var ett riktigt jubelår som innebar en ny fas i upprättelsen av Israel enligt det profetiska ordet. Och nu är det återigen ett jubelår 50 år senare. Och i samband med detta så har vi upplevt Herrens ledning att lansera ett nytt böneinitiativ ifrån Jerusalem. Vi kallar det för Bana väg. Vi uppmuntrar förebedjare runt om i världen att komma tillsammans en gång i månaden för att be för Israels upprättelse. Och vi kommer att skicka ut en undervisningsvideo att användas i början av varje bönesamling varje månad som en introduktion för de bönämnen som vi uppmanar var och en att stå samman med oss i Israels upprättelse. Så det här är ett väldigt spännande nytt initiativ och jag vill läsa ifrån Hesekiel kapitel 37 där profeten talar om den här synen om de döda benen. Ifrån vers 9 så står det så här: då sa han till mig, profetera till anden. Jag profeterar du människobarn och säg till anden. Så säger Herren, Herren. Kom du ande från de fyra väderstrecken och blås på dessa slagna så att de får liv. Och jag profeterade som han hade befallt mig. Då kom anden in i dem och de fick liv och reste sig upp på sina fötter en mycket stor skara. Han sa till mig, du människobarn, dessa ben är hela Israels hus. Se, det säger, våra ben är förtorkade, vårt hopp är ute och det är slut med oss. Så det här är visionen för dessa bönesamlingar, att det ska få tjäna som en vind av Guds ande från de fyra väderstrecken som genom förbön kommer att blåsa liv i de döda benen till dess att Israel är upprättat på det sättet som vi ser i det profetiska ordet till en mäktig armé för Herren. Och det här är vad vi inbjuder er nu att vara en del utav i det här böneinitiativet Bana väg. Ta kontakt med dina bönekamrater eller du som ledare. Arrangera en bönesamling och hör av er till oss. Du kan skriva till info@larsenarsson.com så ska vi ta kontakt med er och skicka dessa introduktionsvideos en gång i månaden som kan tjäna som en inspiration och vägledning att be för Israels upprättelse och för församlingens upprättelse i förberedelse för Messias ankomst. Tack för att du står med oss. Bed för detta nya böneinitiativ från Jerusalem och kontakta oss och bli en del av den här nya bönerörelsen Bana väg. Gud välsigne dig. Shalom ifrån Jerusalem. Jag är Lars Enarsson med Elia Bönarmé.